Jag tog en fin bild ihop med släkten. Och de bor ju inte i Sverige. Så jag la ut den på nätet. Och då kom en anonym kommentar att sådana som vi borde utrotas. Så man undrar, vet personen vart jag bor? Berättelsen du precis hörde är ett hatbrott. Har du blivit utsatt för ett brott där gärningspersonen har en negativ inställning till din sexuella läggning, din hudfärg, ditt etniska ursprung eller din religion, så kan det vara ett hatbrott. Det är viktigt att du gör din anmälan till oss. När du gör din anmälan, förklara också varför du tror att du blev utsatt för ett hatbrott. Besök närmaste polisstation eller ring 114 14. Är det akut, ring 112 för att få hjälp.